Spot. Två. Kör. Invändigt har vi nummer 1 Come Along, utifrån nummer 4 Nyras Lars R och 6 Dynamite Sensation. Sedan 5 Arachis PR, 3 Global Dube, men det är nummer 4 Nyras Lars R som har tagit hand om ledningen. Så galopperar nummer 4 Nyras Lars R. Vi har också haft galopp för 9 Laban Lage och 8 Steady Victory. Då är det nummer 6 Dynamite Sensation till ledning före nummer 1. Diskvalificerad nummer 9 Laban Lage, Konrad Lugau. Första 500 meter efter en 13,8. Leder gör nummer 6 Dynamite Sensation. Vi har också haft markförlust för nummer 7 Dubai Kronos. 6 Dynamite Sensation för 1 kommer lång och nummer 3 Global Dupe. Invändigt sedan finns nummer 2 Global Champion. I andra spår nummer 10 Pam Trott som har 11 Hollywood Trick i rygg. Sedan är det 5 Arachis PR och nummer 12 Fish. 6 Dynamite Sensation upp till passering 1000 meter efter en 15,5. Nummer 6, Dynamite Sensation leder. Längden före 1 kommer lång och 3 Global Dupe. I rygg där finns 10 Pam Trott. Tredje par invändigt för 2 Global Champion och utvändigt nummer 11 Hollywood Trick. Sedan har vi nummer 5 Arachis PR och nummer 12 Fish. Liten lucka till 7 Dubai Kronos. Hästarna ut på sista bortre långsidan med nummer 6, Dynamite Sensation i ledning. Längden före nummer 1 kommer lång och nummer 3 Global Dupe, i rygg där 10 Pam Trott. Sedan är det 2 Global Champion, 11 Hollywood Trick. 5 Arachis PR och nummer 12 Fish. 550 meter till mål, nummer 6 Dynamite Sensation leder med 3 Global Dupe utvändigt. Där bakom finns 1 kommer lång och 10 Pam Trott. Rygg där nummer 11 Hollywood Trick. 6 Dynamite Sensation före nummer 3 Global Dupe. I rygg på ledan 1 kommer långfjärdes 10 Pam Trott. In på upploppet så leder nummer 6 Dynamite Sensation med 3 Global Dupe på utsidan. Galopp för nummer 1 kommer lång. 6 Dynamite Sensation försöker nummer 3 Global Dupe på utsidan. Alltjämt 6 Dynamite Sensation före nummer 3 Global Dupe. Nummer 6 Dynamite Sensation. Diskvalificerad nummer 1.